Ingen grappa, det är bullar! Alltså, vad tänkte man när man byggde här omkring? Ja, men sett, det är bullar! Fan, vadå? Vi har kaffe och bullar där inne. Det har gjort jäkligt bra, måste jag säga. Vad tror du matchen blir idag, då? Vi hoppas ju på vinst. 5-5, kanske, tror jag. Ja, en tisdag. Ja, det var det. Tack så mycket! Tack! Det här är ju inga band och omklädningsrum, då.